Välkomna till Stensjö Jag heter Frida och är trädgårdsmästare med antikvarisk kompetens. Jag har jobbat här i ett och ett halvt år med att försöka tillbakaföra trädgårdarna så som de såg ut för ungefär 100-150 år sedan. Kulturreservatet Stensjöby ägs sedan 1960 av Kungliga Vitterhetsakademin med stöd av Länsstyrelsen och Oskarshamns kommun. Den första Kartan vi har är från 1709 och då ser vi att bebyggelsen ligger där bebyggelsen ligger idag. Husen ligger samlade i en klunga, så som var väldigt vanligt runt om i Småland fram till laga skifte under 1800-talet. Här blev aldrig något skifte. Bönderna var alldeles för envisa, vilket vi har att tacka för idag. I slutet av 1800-talet så föddes det en man i byn som hette Erik Andersson. Senare tog han namnet Erik Stensjö. Han valde att flytta till Uppsala så småningom för att studera men senare i livet så insåg han nog värdet av Stensjöby och hur unikt det var. Så tillsammans med en känd bankman i Stockholm, Josef Ahnér, så såg han till att Vitterhetsakademin kunde ta över Stensjöby och förvalta kulturarvet vidare. Husen i byn ägdes av olika bönder och de ägde också marken, vilket absolut inte var en självklarhet i slutet av 1800-talet. Det gjorde också att husen såg lite olika ut, lite olika skick. Man hade olika ekonomiska förutsättningar. Någon hade råd att måla om, en annan inte. Någon hade råd att göra en plantering utanför huset, en annan inte. Idag ser det väldigt enhetligt ut så det är något vi försöker då få tillbaka. I samband med att Stenfoby blev kulturreservat för två år sedan så ville man även tillbakaföra trädgårdarna runt husen så som de såg ut kring om man säger, 1880 till 1920 ungefär. Och där kommer jag in och försöker att göra det här utifrån ett material som en trädgårdsantikvarie har tagit fram där hon har kikat på Stensjös historia och, och trädgårdarnas historia från 1700-talet och fram till idag. Här står vi i en av Stensjö två kolgårdar. Vi har bara återskapat en av dem. Kolgård. Egentligen bara en benämning för en inhägnad eh, odling, eh, så att inte djuren kunde komma åt dem. En, en odling som var ganska skötsel och näringskrävande, som man la dem på en eh, näringsrik, en bördig mark eh, och gärna i närheten av vatten. Kålgårdar kunde dels ägas av flera bönder eh, tillsammans, eh, men också enskilt. Förra året så hade vi som tur att vi hittade en frökatalog från 1922 där Egen Stensjö, en man född här i byn, hade gjort lite personliga anteckningar kring grönsakerna, vilka han tyckte var odlingsvärda och inte. Så i år när vi skulle välja vilka grönsaker som skulle odlas här i kolgården så tog vi frökatalogen till hjälp och kikade på vilka som finns kvar i handen idag. Några sorter fanns kvar och det var väl de som var väldigt odlingsvärda kanske. Bland annat moroten St Valerie, palsternackan Student och egyptisk plattrund, en rödbeta. Men många sorter fanns såklart inte kvar hos fröfirmerna längre och då fick vi vända oss till NordGen som är vår nordiska fröbank. Där är det lite svårt som privatperson att hämta ut frön, det är ganska begränsat. Men många av dagens fröfirmor säljer gamla sorter. Då är de oftast märkta med kulturarv eller något liknande. Så kika gärna efter märkningen kulturarv om ni vill vara med och bevara de här gamla sorterna. Så att de fortsätter att säljas i butikerna. Många som har ett gammalt hus och en gammal trädgård känner kanske igen sig i att det står gamla fruktträd i trädgården som är höga, förvuxna, väldigt täta och risiga. Och det är inte helt enkelt hur man ska ta sig an dem. Historiskt sett så var fruktträden väldigt viktiga. De skulle ge bra med frukt. Gjorde de inte det så beskar man antingen ganska hårt så att man föryngrade dem men man ympade även in nytt ris och föryngrade dem på det sättet. Och samtidigt var man väldigt mån om att det skulle planteras in en ny generation fruktträd så att man aldrig stod utan. Har man gamla fruktträd i sin trädgård så tycker jag det är väldigt viktigt att man vet vad det är för sorter. Fruktträd måste bevaras som levande exemplar. Försvinner de så är risken att en unik sort försvinner. Det går alltså inte att spara en kärna och tro att trädet är bevarat. Så lite roligt tips är att gå en ympkurs. Lär dig att ympa så kan du bevara dina träd. Och ta gärna ut en pomolog om det inte finns en förteckning över fruktträden. Alternativt plocka ihop lite frukt och åk till en av höstmarknaderna eller så där där det ofta finns pomologer på plats. Vad gör vi nu då med de här förvuxna fruktträden? Ja, Försök att se till så att de inte fläks och går sönder i alla fall. Är det väldigt snefördelad krona så ta in dem på den sidan där de väller ut väldigt mycket. Annars så måste man se, se det över en längre tid. Kanske två, tre, kanske ännu fler år. Att man delar upp beskärningen på flera år och försöker att glesa ut träden. Få dem luftiga och få in lite ny tillväxt. Beskär man under vårvintern så stimulerar man mer till vegetativ tillväxt. Du får alltså mer bladmassa. Och vill du föryngra träd eller få igång lite mer tillväxt så kanske det är en bra idé. Medan om man beskär under JAS, juli, augusti, september så får du inte riktigt den reaktionen hos träden. Så är du mer ute efter att bara bevara ett gammalt fruktträd så kan du absolut beskära den tiden istället. Traditionellt sett så tror jag att tidpunkten mer berodde på när du hade tid att beskära. Under våren så har vi börjat återskapa spjälstaketen runt trädgårdarna. De hade man för att inte djuren skulle komma in i trädgården. Och längs med spjälstaketet så var det ett antal olika varianter av grindar. Varje fastighet eller varje gård hade sin variant av grind här i byn. Sen mellan husen så gick det trampade stigar så att man kunde springa mellan köksingången och jordkällan eller visthusboden eller vad man nu skulle. Och mellan finingången och grinden eh, in i trädgården så kunde det vara lite mer väl anlagd grusgång eller av sand var den också ibland. Ingen kantsten eller sådär utan väldigt enkel. Mellan husen här i byn så var det alldeles fullt med fruktträd. Både äpple, päron, plommon och körsbär av olika slag. Frukten var väldigt viktig, dels för det egna hushållet, men jag tror även att man sålde en hel del. Eh, framförallt eftersom det här ligger så nära Oskarshamn. Gräset i trädgårdarna eh, slogs för det skulle bli foder till, till djuren. Så eh, några perfekta gräsmattor fanns inte. Bärbuskar var också väldigt viktigt eh, och de satte man gärna eh, där man inte kunde eh, ta tillvara på gräset, eh, alltså i en sten eller eh, in till eh, någon grusgång eller sådär. Har man gamla fotografier eller någon äldre släkting eller vet ungefär vilken struktur trädgården har haft så är det lite lättare också att vara ute i terrängen och leta spår. På den här bilden så ser vi att gräset är ganska nyslaget. Vi ser två stycken ganska nyplanterade fruktträd, en ny generation. Under några av de äldre fruktträden så ser vi lite lägre buskar. Några av dem är krusbärsbuskar. Till vänster i bilden så ser vi en trädgårdssoffa. Trädgårdsmöblemang hade man inte på den här tiden, så som vi har idag. Utan det kanske snarare var en bänk. Var man flera som skulle sitta ute så flyttade man oftast ut köksbordet. Och lite till höger om trädgårdssoffan så ser vi en rabatt med prydnadsväxter. Någon ros med ett stöd runt omkring och lite andra perenner. De perennerna vi har hittat i Stensjö är framförallt liljor och irisar och väldigt mycket vårlökar av olika slag. Narcisser, pärlhyacinter, krokusar. Grönsaksodlingar var ju väldigt viktigt och, och man hade små, små grönsaksland där det var lämpligt att lägga ett litet land om det så bara var ett par kvadratmeter. Här ser vi att man till exempel odlade mycket ärtor och bönor i Småland och, och det ser vi genom att det sticker upp björkris. Det var alltså eh, klättestöd för eh, ärtor och bönor. Om du har en gammal trädgård så kan man ofta se ganska många spår ute i, i trädgården. Dels kan det kan ju vara gamla husgrunder och så, men eh, även eh, växter eh, som har funnits där väldigt länge. Har man klippt gräsmattan under många år så är det inte säkert att de syns, eh, utan man får låta gräset växa upp eh, och kanske bara slå det en eller två gånger per år. Var gärna ute i trädgården och leta efter spår en hel säsong. Du kanske vet ungefär var spelstaketet en gång har gått och då kan du, om du har tur, hitta stolphål eller rent av rester av stolpar. Vet du var en blomsterrabatt har legat? Låt bli att klippa gräset precis där och se om det kommer upp någon gammal perenn.